i omgång 11. Struken nummer 8, Hives, 8 ekipage bakom bilen. Det är 100 meter kvar till start. Där är bilen släppt fältet i V4:s andra avdelning. Snabb ut favoriten 4, Bo Kenneth, som är ute efter ledningen. Nummer 4, Bo Kenneth, till ledningen följd av 1, Serviksam. Först i andra spår en bit ner just nu, nummer 3, Hjärtorps Vilja Leva, fram i tredje invändigt 2, Stepping Key. Vi har som tvåa i andra spår en bit ner nummer 9, Ferry Boko, följd i sin rygg av nummer 7, All Star Boy. Nummer 4, Bo Kenneth, leder ur den första svängen. Där bakom följer ett Serviksam i rygg på ledaren. Vi närmar oss första 500 metrarna dit. Nummer 4, Bo Kenneth, favoriten, kommer och passerar på 15,6. Leder med ett Serviksam i rygg. Tredje invändigt 2, Stepping Key. Fjärde invändigt 3, Hjärtons Vilja Leva, framåt först i andra spår. Nummer 5, Junona. Nummer 4, Bo Kenneth, strax ut på den sista bortre långsidan. Nummer 5, Junona, fram snett utvändigt om ledaren. Vi har i andra utvändigt nummer 7, All Star Boy. Som trea i andra spår efter en kort lucka, 9, Ferry Boko. I rygg på ledaren följer ett Serviksam, där bakom på innerspår 2, Stepping Key, och nummer 3, Hjärtorps Vilja Leva, 1000 meter på 16,2. 4, Bo Kenneth, tar emot press från nummer 5, Junona. Där bakom följer på innerspår 1, Serviksam, i andra spår 7, All Star Boy. Där bakom har vi som 3 i andra spår 9, Ferry Boko. Drygt 300 meter kvar, nummer 4, Bo Kenneth, i ledningen på utsidan 5, Junona. Där bakom i andra utvändigt nummer 7, All Star Boy, följd av 9, Ferry Boko. Och då provar nummer 7, All Star Boy, i tredje spår. Men det är 4, Bo Kenneth, som leder. 4, Bo Kenneth, med drygt 100 meter kvar, har grepp om loppet. De försöker längre ut i banan, men vi får Peter Sadel och Bo Kenneth mot mål. Resultat lopp 3, V4-2, Interbuslopp, ingåendes i Förenade Bils lärlings- och ungdomsserie. Det var omgång 11. Här segrade nummer 4, Bo Kenneth, Peter Sadel. 2, nummer 7, All Star Boy, Claes Olsson. 3, blev 5, Junona, Fredrik Berg. Ordningsföljd 4, 7, 5. Segrande Bo Kenneth är uppfödd av Bo Grapenstedt i Stockholm, ägd av Request Communication AB tillsammans med Trade City AB. Tränad av Peter Untersteiner, körd av Peter Sadel. Vi hälsar kretsen kring Bo Kenneth hjärtligt välkomna till prisutdelningen i vinnarcirkeln, och prisutdelare från Interbus är Roger Ljungström. Vi lämnar ner dit, varsågoda. Roger, vi har Roger från Interbus här. Hallå Roger. Hej. Hur är läget? Det är bara bra, tack. Vad är Interbus för något? Interbus är ett turistbussbolag som finns i hela Sverige. Satsar på kvalitet, miljö och säkerhet.
säkra, snabba transporter. Varför är ni bäst? Dels därför att vi kör fossilfritt, det vill säga att vi kör med 90% mindre koldioxidutsläpp än andra bussföretag. Och sen satsar vi mycket på säkerhet, bälten, alkolås i bussar och många års erfarenhet. Och Göteborgsbolag såklart. Det låter bra. Nu får du dra ut pris till Peter Sadel, eller Sadel, som jobbar hos Peter Untersen, som styr bokhemmet till segern. Det här är ägaren, va? Ja, det stämmer. Du har inte busströja på dig. Nej. Fast det är samma färg. Ja, du ska smälta in. Du, Bo Kenneth, vilken häst? Ja, den börjar utvecklas. Särskilt här hos Peter, har gått jättebra. Vad har vi för info på namnet då? Ägaren heter det. Så han döpte den efter sig själv. Eller uppföraren. Vad tänkte du när du skulle köpa en häst som heter Bo Kenneth? Det är ju inte det vanligaste. Nej, det tänkte jag. Den kan ju aldrig vinna med det namnet. Så vi köpte den. Det går ju rätt så bra. Ja, det funkar bra nu. Hur upplevde du loppet? Men det gick väldigt sakta idag, så det var uttryckt. Och då ska man ju kunna sticka undan. Grattis. Tack så jättemycket. Peter. Congratulations. Tack, tack. Is it Sadel or Sadel? Sadel. What are your feelings exactly right now? Yeah, I mean, always when you win, it's funny. When you drive good horses, when you got chance, when you got feeling that the trainer trusts you, that give you a chance to show. So yeah, of course, it's nice. And the horse, Bo Kenneth, what can you say about this guy? Yeah, he showed a fantastic performance. He's really nice to drive. I just spoke with the owner before the race. He said that he was quite nervous before he came to our stable, but then we castrated him. And now he's a really nice guy. He knows everything, what he have to do in the race. So he just showed and won a really nice performance. Stort grattis. Tack, tack. Peter säger det efter Bo Kenneths seger i Interbuslopp som är del i Förenades Bils lärlings- och ungdomsserie. Segerflering då, lopp 3, V4:ans andra avdelning. Det var Interbuslopp, Förenade Bils lärlings- och ungdomsserie. Här kommer vinnaren nummer 4, Bo Kenneth, ägd av Request Communication AB tillsammans med Trade City AB. Det är Peter Untersteiner som tränar i sulken. Peter Sadel.